Sådär, då ska vi avsluta den här övningen med vattenkannan. För att göra det så ska jag göra det här handtaget. Jag vill göra topplane synligt. Jag klickar på topplane och glasögon. Man kan ändra storleken på ett plan genom att klicka på den och så drar jag de här punkterna. Jag vill se saker och ting rakt framifrån. Jag klickar mellanslag och normal 2. Det här handtaget ska vi skapa genom en svepning. Och då behöver man en bana och man behöver ett tvärsnitt. Jag väljer att kopiera upp det här planet, så jag håller nere kontrollknappen och så trycker jag på topplane och så drar jag upp det och så släpper jag det här ungefär. Och så trycker jag på grön bock. Jag kan ju spesa det här planets höjd till 51, så blir det jämnt och bra. 51 och grön bock. Ja, men då har jag skapat ett plan där jag vill ha det. Ett annat sätt att skapa plan, det är att om jag vill skapa ett plan som är parallellt med detta men på ett visst avstånd, då kan jag markera det. Så klickar jag på referensgeometri här och plane. Och så kan jag ange avståndet här. Jag kanske vill att det ska vara 100 mm ovanför mitt referensplan. Och så trycker jag grön bock. Men nu behöver jag inget plan där, så jag trycker på det och deletar det. Sådär. Sådär. Ja, men då ska jag göra min bana då. Och den ska jag sketcha på frontplane. Så jag markerar frontplane. Jag klickar på fliken sketch och knappen sketch. Så vill jag se saker och ting rakt framifrån. Jag klickar på mellanslag och dubbelklick på normal 2. Och så ska jag rita min bana där och jag använder en trepunktsbåge. Så jag klickar på den knappen. Så klickar jag här, klickar jag ungefär mitten på handtaget. Och där klickar jag. Och så ska jag böja till det här handtaget lite. Sådär. Och så klickar jag på escape. Det är viktigt att den här punkten snappar på det här planet. För det är viktigt sen när vi ska rita det här tvärsnittet och svepa det. Men det är jag nöjd med. Jag har ut en bana där. Så klickar jag på att jag vill lämna sketchen. Och jag måttsätter inte här heller. Sådär. Och nu ska vi göra ett tvärsnitt. Jag dubbelklickar i tomma intet och så klickar jag på det här planet. Här vill jag rita. Och jag klickar på fliken sketch och knappen sketch. Och jag ska rita en ellips, så klickar jag på ellipsknappen. Och jag klickar på den här banans startpunkt och den är här någonstans. Där klickar jag. Så viktigt att jag går rakt till höger. Där någonting. Och sen något sånt där blir bra. Och så trycker jag på grön bock där. Vi kan ju titta på den rakt framifrån. Mellanslag och normal 2. Så trycker jag escape där. En del, det är möjligt att de får ellipser som ligger lite snett. Och det kan man styra upp genom att lägga till en relation mellan två punkter. Att om jag bestämmer att den, jag kan ju böja till den här, men det ska inte ni göra. Jag kan dra den lite så här så att den blir sned. För att räta upp det här, då kan jag klicka på den här knappen. Där klickar jag. Add relation. Så rensar jag den här utan clear selections. Den punkten och den punkten, de ska ligga ovanför varandra. De ska vara vertikala. Sådär. Men då, om ni skulle ha gjort en snett på något sätt, då kan man rätta till det sådär. Annars är det onödigt. Nej, men jag är nöjd med den här sketchen. Så trycker jag på den knappen. Och nu kan jag svepa ett handtag där. Så då klickar jag på features. Jag klickar på Swept-Boss Base. Och ska jag rensa här då för att välja lite. Mitt tvärsnitt ska jag välja. Det är den här ellipsen. Min bana ska jag välja. Det är den här bågen. Så klickar jag på grön bock. Sådär. Och nu behöver jag inte se bilden längre. Den är bara störande. Så högerklick på sketch 1 och glasögon. Det hade varit smidigt här att
Ja, nej men vi fortsätter. Nu ska jag skapa någon typ av fäste för det här handtaget. Och där ska jag skapa något fäste. Det här fästet ska jag nu rita ut här. Och det här fästet, den extrudering, så jag klickar på Extrude Boss Base. Jag ska välja vilket plan jag ska rita på. Jag ska rita på det här planet. Där klickar jag. Och nu har jag en tom glasruta här. Jag vill kalkera av den här profilen till mitt plan. Så ett sätt, det är att förvälja den så och klicka på Convert Entities. Då kalkerar den av den så. Och så klickar jag på mellanslag och Normal to. Och nu ska jag rita andra delen av fästet, så jag vill rita lite linjer. Klick där, så går jag rakt till vänster. Så går jag ner. Där klickar jag. Och där klickar jag. Och så trycker jag på Escape. Där man extruderar så vill man bara ha en enda yta. Och nu är det en yta här och en där. Och så kan vi inte ha det. Så klickar jag på Trim Entities. Och det är viktigt att Trim to Closest är iklickad. Sen klipper jag bara bort den här. Här finns en massa streck, men för att se vad det är för streck på min sketch, då väljer jag att titta på det i den här moden. Då ser man att min sketch, det består ju bara av de här linjerna. Men det är jag nöjd med, så jag klickar på grön bock. Och så klickar jag på, jag är nöjd med den här sketchen. Så då klickar jag att jag vill lämna sketch mode. Och så ska jag ange tjocklek här. Och nej, den ska inte vara 10 mm. Den kan vara 2 mm. Och så klickar jag på grön bock. Sådär. Det här fästet, det ska naturligtvis inte vara i tomma luften. Kan gå tillbaka till den här moden. Jag kan göra en sketch på denna ytan som jag väljer att extrudera så att den går exakt mot kannan. Det ska jag göra nu. Så jag ska skapa en sketch på den här ytan. Eller en extrudering faktiskt. Så Extrude Boss Base klickar jag på. Vilken yta vill jag rita på? Jo, den här ytan. Och så förväljer jag i denna. Min sketch är tom, så jag klickar på denna ytan och trycker på Convert Entities. Och då har jag kalkerat av de här strecken till min sketch. Och det är jag nöjd med. Så då lämnar jag sketch mode. Och nu, hur vill jag extrudera den? Jag tror Up to Next kan funka. Vi kan testa. Så Up to Next blir bra. Man kan ta också Up to Surface. Och så kan man välja att jag vill att den går fram till den här ytan. Men jag tror Up to Next är smidigast. Up to Next väljer vi. Så klickar vi på grön bock. Sådär. Och så kan vi göra ett fäste även här på botten då. Jag klickar på extruderingsknappen. Vi sketchar på det här planet. Jag förväljer den här ytan. Och väljer Convert Entities. Så väljer jag titta på det rakt framifrån. Mellanslag Normal to. Jag ritar 3 linjer. Klick här. Klick där. Och gå bara. Och klick där. Och klick där. Så trycker jag på Escape. Och så väljer jag att göra allt halvgrått för att se vad jag har för linjer. Och så behöver jag inte denna linjen. Eller kurvan. Så tar fram saxen. Och så klipper jag bort den. Och, det här är jag nöjd med. Och den sketchen är jag nöjd med. Så jag lämnar sketch mode. Och den ska extruderas nedåt 2 mm. Ja, men det blir bra. Så klickar jag på grön bock. Sådär. Och nu ska vi sketcha på det här planet. Så vi ska extrudera egentligen den här rektangeln så att den krockar mot vattenkannan. Så jag klickar på Extrude Boss Base. Vilket plan vill jag sketcha på? Det här planet vill jag sketcha på. Och mitt plan som sketchplan, det är helt tomt, så jag markerar den här ytan. Och så väljer jag Convert Entities. Då har jag kalkerat av den där rektangeln.
Så lämnar jag sketch mode. Och vi vill inte extrudera blind utan up to next. Där. Så klickar vi grön bock. Sådär. Vi kan skära till den där pipan också. Sketch höger klickar på glasögon. Och för att kunna se hur den är skärd, den där, eller skuren, då kollar vi på det i trådform. Och så ska vi göra en extruded cut. Jag klickar på extruded. Jag dubbelklickar i tomma intet. Och i det här extruded cut, det skissar jag på front plane. Markerar front plane och extruded cut. Mellanslag och normal 2. Och nu ska jag ange hur jag ska skära här. Så där ska jag starta. Så klickar jag något sånt här. Det kan ju se ut hur som helst där, tvärsnittet. Så. Smartast att göra en triangel då. Ja, men den är jag nöjd med. Och så lämnar jag sketchen. Och i den riktningen så ska jag skära through all. Och det gäller även den andra riktningen, så jag klickar i den här rutan och through all. Och så grön bock. Så ändrar vi formen där, eller visningsformen. Så gör vi bilden osynlig där. Sketchet högerklickar på och glasögon. Sådär. Det här var vår vattenkanna som vi var inte formgett den själva på något sätt, men det finns ju en massa olika vattenkannor. Just den här formen, den är väldigt enkel. Lite mer komplicerade vattenkannor, då måste man använda loftfunktionen. Men det blir en annan lektion.